Hej, hej och välkomna till min kanal. Det är jag som är Largo Police och idag är det dags för en liten match som jag spelade här. Och här ser vi att Akinezo skriver ZD och jag skriver D. Och det är så att här ser vi att han spelar Zerg. Vi kan börja med mig här, Merlin. Det är jag det. Largo Police, Zerg as always, för det finns inget annat i min själ. Jag har försökt tassla lite på Protoss, men det går inte. Det finns bara Zerg, man går tillbaka om man är lycklig. Min motståndare mot spelade inte Zerg, han spelade random, därav att han skrev att han var Zerg, och det var artigt av honom. Men jag har lärt mig en sak. Jag litar aldrig på folk som spelar random, för de är lömska. Och vi ser direkt här en pool så himla tidig att han knappt visste om han liksom inte ens gå upp på morgonen och ta på sig byxorna innan han stoppade ner en spawning pool. För han är redo att öppna hela ostkakan. Men så jag kör lite standard. Jag tar min expansion. Jag tänker jag kanske ha en spawning pool. Där kommer den ner. Jajamensan, en gas på det. Titta. Nästan så vet jag vad jag håller på med. Där kommer den. Och där nere. Det var oväntat. Men där blev det tydligen. Men det är för att jag ska kunna försvara med min queen som kan stå här och gosa in sig. Så det finns en plan med det. Och jag tänker, jag behöver inte scouta. Alla kör väl standard här. Och vi ser att han gör något. Oj, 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 säger han. Han tänker, idag är det släktfest. Vi tar med en, hur många kan det vara? Runda slängar. Ups. Nu har jag ju bytt min sån här också, men är det 8? Kanske 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 till och med. Jag har inte lärt mig min nya UE här en gång. Jag kommer nog och tänker, oh holy macaroni, det är inte så bra ut. Så 10 stycken arbetare och några surgings på det, för att varför inte. Jag tänker, den här hatchery, det kan stå där och vara mysigt. Det kan spara tid med mig. Samtidigt tänker jag att jag kan inte producera någonting. Jag hoppas att jag gör den där rättare. Jag drar bort folk från gas, för gas är för mesar. Jag behöver mineraler, jag behöver överleva, jag behöver ut en queen, jag behöver ut surgings och jag behöver ut en spine eller 5. Och där kommer en spine och gärna en spine till. Men vi ser att han kommer här med sina arbetare, stoppar ner 2 spines. Så jag tänker, de där vill jag inte ha i näsan medan de kommer här. Så jag bestämmer för att ta mina kompisar som är ihop där och försöka slåss där. Och så länge jag kommer nära, då får jag försöka bråka med dem, springa den vägen, men då får jag köpa tid. Och jag får ut några surgs. Så jag har mitt hatchery här nere också som är på väg. Och jag får några ägg där med, så jag får produktionen. Så ser vi totalt 8 surgs för mig, samt som min kompis här. Han bara hänger här i hörnet, funderar på livet. Han hackar lite på min expansion. Vi kan faktiskt nästan göra så här också, så vi får lite överblick här. Så vi ser att jag drar mina arbetare och tar mina surgs. Så jag tänker att mina arbetare, det gör ingenting. Han har dragit så himla många arbetare, så han kan inte ha speciellt många kvar hemma. Så det är helt okej om jag tappar några arbetare, bara jag inte tvärdör här. För jag vill ta fighten och få bort hans armé innan hans spines kommer upp här, för de är ju ett problem. Och de är jobbiga att döda samtidigt som man ska mucka med liksom all annan skit här. Så jag får upp några surgs här, så springer jag och tar lite kollektivt självmord. Så kan det gå. Mina spines står här. Min spawning pool, den mår inte superbra här. Jag funderar på vad jag ska göra. Så jag flyttar ut en liten glad spine för att kunna knacka på, som mina surgs börjar bråka. Jag försöker bli av med hans arbete skit här också, men det är inte så mycket man kan göra. Men ser att det fortsätter också komma surgs hela tiden. Samtidigt ser vi att han har ingen ekonomi bakom där, utan han är fullständigt all in. Bygger en spine här nere också, för att varför inte börja knacka på min natural? Inte hela världen. Och min spine här börjar slå. Min andra här hänger bara och funderar på livet. Och jag drar in min queen här och en arbetare som också vill med i läken, för att han vill också vara med och knacka. Och det är liksom lite krishantering här. Förutom att Sörgens till försöker sakta men säkert få ner den här. Och får jag bort en, så halvera min skada. Det vore ju helt fantastiskt. Och en av hans spines går ner samtidigt som försöker gräva ner min andra, som säkert inte kommer nå nu heller, för jag har uppenbarligen ingen koll på någonting. Om man skulle kunna tro att det här och det här avståndet är typ samma, men uppenbarligen inte. Och min queen börjar gå dit och spotta små nålar också, samtidigt som min hatcher här nere har ett hårt liv. Men den är jag inte så noga med, för jag vet om att han kan inte så mycket. Han har attackerat så mycket möjligt, för bort den surgen i alla fall innan jag dör. Jag får bort hans spine i basen här, och det innebär att min spawning pool överlever. Och det är ju positivt, för då kan jag fortsätta bygga surgens här, samtidigt som jag har min produktion här nere. Mitt hatcher kommer gå ner, det är inte mycket jag kan åt det. Men det är inte heller hela världen. Samtidigt så väljer han då att bråka med honom, sparar den, så han får hänga där ett tag till och han går ner. Och han tar faktiskt lite skada av de små broodlingsen som spawnar här också. Det är fantastiskt för mig. Och samtidigt springer jag ner och försöker göra någonting åt det här. Men jag inser att jag kan inte slåss där, jag kommer tappa alldeles så mycket. Så jag försöker flytta ner min spine här. Så, och den vägrar nog. Hur jag än vänder och rider så når den inte, och han börjar attackera. Och jag tänker, jag skiter i det här. Vi drar på julafton. Så jag börjar springa över kartan, för varför ska jag vara kvar här? Samtidigt att mina ägg här, ja men han slår på dem. Men han kan inte gå upp här längre. Jag har några sörgnings som borde stanna. Och det gör de, titta. Jag kommer på mig själv. Så jag ska kunna försvara här, samtidigt att se att jag springer över hela kartan. Och han har roachborn på väg. Men vi ser också att vi har enheter här. 9 arbetare för honom. Jag har ändå 11 och kan ge helt enkelt upp i situationen. Det jag ändå på något sätt, han inser väl att det finns ingen han kan göra. Han har ingenting i sin bas som kan stoppa min sörlingattack här. Och han kommer tvärdö. Och jag vill visa den här matchen för att på något sätt se att ostkaka som man dyker på hela tiden. För jag har märkt det ganska tydligt på ladden när man börjar trassa sig i de här. Jag är i platinumligan och plaskar. Det är mycket cheese. Och det gör inte så mycket. Bara man tar det lite lugnt.
så är det fullt hanterbart. Använd arbetarna, de är fantastiska. Och det var faktiskt allt för den här videon. Det var en kort rackare då. 4:40 blev matchen. Får vara så ibland. Så tack för att ni kollade på det här. Glöm inte att prenumerera om ni inte redan gör det. Eller en tumme upp och tryck dit en liten kommentar om ni funderar på någonting. Så ses vi i nästa video. Tack så jättemycket och hej då!